Den andra säsongen i KHL närmar sig sitt slut för HV-sonen Martin Törnberg. Hans torpedo Nizhny Novgorod kämpar för att knipa en slutspelsplats i en säsong som enligt Törnberg inte varit helt okomplicerad. Den har varit väldigt upp och ner. Det har inte varit samma flyt med laget och runt omkring, utan det har gått lite halvknackigt, men det, för egen del så har det gått okej, tycker jag. Men det, som sagt, laget har inte gått så bra, så det har kanske varit lite struligt runt omkring och i laget. Men det är lite så det kan bli i KL, som man har hört. Påverkas det liksom hur du trivs, såklart, i Ryssland? Ja, absolut gör det. Jag tycker det är jätteviktigt att det går bra för laget. Då är ofta alla mycket positivare och gladare, och det blir lättare att leva. Så absolut påverkar det, det gör det. Men du säger din egen insats, det ändå ännu en säsong med över 20 mål. Ja, nej, men det, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är jättenöjd, och kanske inte har gått lika bra mot slutet, men ja, som sagt, 20 mål igen. Ja, men det är kul. Jag gillar mål, så det, jag känner mig van. Ja, när vi träffar dig så är vi ju i Riga. Hur ser en sån här roadtrip ut när man spelar i ett KHL-lag? Ja, det är ju mycket resande. Som sagt, man åker alltid dagen innan. Vi var i Ukraina nu sist och åker direkt efter matchen, så det blir väldigt sent på grund av att tidsskillnad och sånt. Så vi landar här vid 16:30, Moskvatid. Så det är lite tufft, och ikväll är det ju 7:30 match i Riga, och det blir ju 9:30 i våran tid. Så det är mycket så här konstiga tider man spelar på, och mycket sena nätter och mycket, mycket konstiga tider. Det blir liksom, kroppen, det hinner inte återhämta sig på samma sätt, eftersom det blir väldigt konstigt. Innan man gör någonting annat än liksom att sova och flyga och spela hockey? Nej, egentligen inte, för du kommer på natten, sover ganska länge och går upp och käkar lunch. Sen har du, nu när vi har fått vara nya tränare, så har vi massa möten hela tiden, och sen är du iväg och träna lite senare på eftermiddagen, och sen ser du tillbaka och käkar, så du hinner knappt inte röra dig utanför hotellet. Så. Martin hade en fantastisk start på säsongen och ledde länge KHLs skytteliga. Sen kom en tyngre period både för laget och för Martin. Lagets finske tränare Kari Jalonen fick sparken, och en rysk tränare kom in i laget. Det var som hela världen vändes upp och ner. Man fattar ju absolut ingenting, och det har blivit mycket tuffare och mycket annorlunda. Ja, på vilket sätt? På alla möjliga sätt. Mycket möten, allt möjligt, fattar ingenting. Ändra spelsystem. Det är väldigt mycket. Det är svårt att förstå. Det är det jobbigaste. Man förstår ingenting vad de säger. Och man står och målar över hela tavlan och grejer. Men man försöker fråga sig fram lite ibland. Men det är inte så lätt heller. För ofta så är de inte så där jättesugna på att översätta heller. Så det är bara att spela. Spela sitt egna spel och försöka göra det man är bra på. Det måste ju vara grymt speciellt att inte kunna ta del av någon taktik. Ja, lite förstår man. Hockey är ändå hockey, så man förstår lite av taktiken, det gör man ju. Men det är en ny erfarenhet också, så det har man lärt sig något nytt. Hur viktigt är det att ha gamle HV-bekantingen Jussi Hietanen i laget? Nej, såklart det betyder mycket både för han och mig. Vi pratar mycket och hänger, och det är liksom ändå en trygghet att få ha någon man känner och prata samma språk. Nu fick vi in Jonas Andersson också, en svensk. Och på något sätt så det är en liten trygghet att kunna prata tillsammans och gnälla tillsammans. Och med alla sådana här bitar som man behöver ibland. Ett par timmar kvar tills den viktiga matchen mot Dynamo Riga. Törnberg och Rigas målvakt Mikael Tellqvist träffar tillresta HV-partners för uppsnack inför matchen, för att sedan åka vidare till Arena Riga. Yeah. I see jokers on my left, feast upon my right. You find me in the middle with a picture different life.
before my name started dribbling inside. But I'm still showing signs, all attributed tonight. In the pitch black, it's too cold, I'm all alone. Take me back to the roads, I had to roam to get here and I'll hitch back. Get a cab to my mother's house, see my old man and grab a six pack. Tell my brother I love him and give him something that will see him through the hard times. What's a brother for? When I'm sick of this life I see, it has to be my family who lift me off the floor. Make sense of all the madness in a world full of money, full of tears, full of war. I was a proud man, I worked from the earth up. Saved your wine for the entrepreneurs. Törnberg får stort förtroende i Torpedo och är precis som han var i HV71 första valet i powerplay. Det är också i den spelformen som Martin avgör matchen med sitt 4-3-mål. When I die, I hope another's at my side. There's no trap door, get out of claws. The world can be a rest or a set of jail doors. You've seen mine, I think it's time I see yours. I bet you that we've been scarred by the same swords. So we're not so unalive, apart from the fact to live my life. Ja, får bjuda på det nu när HVTV är här. Nej, men det är skönt. Det gick lite halvtungt idag, men det är skönt att få göra mål i alla fall. Jag tycker vi har någonting bra på gång, vår kedja, men vi måste spela in oss lite mer nu när Jonas har bara spelat två matcher nu. Så. Men jag tycker det känns bra. Annars då, hur är det att lira här i Riga jämfört med många andra ställen? Nej, men jag tycker alltid det är roligt att spela här. Det är bra stämning, publiken är bra och liksom runt omkring arenan tycker jag också. Det känns lite mer proffsigt och sen har vi alltid tuffa och bra matcher mot Riga. Vi spelade mot dem i slutspel. Förra året hade sju tuffa omgångar. Vad händer nu då för dig och ditt lagsdel? Nu packar vi ihop och så åker vi och äter på hotellet tror jag. Sen drar vi till Moskva direkt. Och sen fortsätter de här bortamatcherna förstår jag? Ja, det är ju. Vi har en hemmamatch emellan, men sen är det tre bortamatcher igen och sen är det uppehåll. Sen är det nära. Det är bara tre matcher kvar efter det. Hur känns det att ha en HV-klack på läktaren för första gången för två år sedan? Ja, jag letade hela matchen men jag hittade inte. Jag såg nu i slutet när vi tackade publiken och så. Då var det full rulle på läktaren. Nej, men det är kul. Det är kul att få göra mål med när det kommer en massa killar från Jönköping. Men det var ju även en del nisch nu. Folk på läktaren, följer de er vart ni än åker? Ja, det gör de. Det är väldigt bra fans faktiskt. De är med i vått och tott. Det spelar ingen roll om vi förlorar eller vinner så är de där och jublar och hejar och ger oss en klapp på axeln hela tiden. Så det är fantastiska fans. Det är samma sak på hemmaplan. Det spelar ingen roll om vi förlorar med 4-0 eller 5-0 eller vad det nu är. Så de applåderar alltid och jublar efter matcherna. Så det är någonting som svenskarna behöver lära sig. Kanske. Jag vet inte. Trots att du har lirat två år i nisch nu här, Martin, så finns det lite HV-avtryck på dig ändå, eller hur? Jajamän, HV kommer aldrig släppa. Det finns alltid. Hur kommer det så att du kör med HV-strumporna? Nej, men de har alltid hängt med och det har funkat. Jag gillar dem. Det får ha någonting med HV. Och min eviga vaxson är allt som finns kvar. Martin försvinner in i Torpedos omklädningsrum igen innan laget ska åka vidare till Moskva för morgondagens match mot Spartak. Där visar han återigen klassen och gör Torpedos enda mål.